Lite sant. Aj. Varför säger du aj? Ska jag berätta varför? Ja. Jag berättar. Ja. Ja. Det var så här. Mm. Ja, det är april. Den andra april. Det var lite två. Så föddes en liten flicka. Hon kallas Elinor. Det är jävligt ont så jag blev uttryckt över 10 centimeters fitta. Och där var jag som såg plötsligt ut. Jag tänkte på den. Jag har fått brev. Det var skönt. Ruta. Så, lampa och grejer. Det var tomt i brevet. Nej. Jo. Nej. Jo. Det är inte så att ditt brev ligger där. Kan jag få lite öl? Nej. Men ja, här. I alla fall. Men då skulle det ont om man hällde i ögonen. Testa. Ska jag göra det? Nej, då kommer komma. Du kommer behöva. Skitsamma. Hej då. Ska jag hälsa? Hej då. Ja. Jag vill hälsa till min mamma. Och så vill jag hälsa till min lillebror. Och så vill jag hälsa till min pojkvän. Mig också. Till Johanna. Din far då? Hur är det med honom? Han är död. Nej. Hej då. Ja. Säg hej då. Hej då.